Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Äntligen så har jag fixat dubbelmås. En dipa från Stigbergets. Och den är 8,5%. Det stod på Systembolaget att det kan vara ananas, mango, papaya. Vad kan det vara mer? Det var någonting. Honung kanske. Skitsamma, jag klipper in det där så får ni se hur det ser ut. Ja, och 38 spänn, 38,90 eller något sånt. Det är ju för att en dubbel IPA. Helt enkelt. Ja, det blir inte mer att orda om egentligen. Det vill bara hugga in, tänker jag. Så där får vi estetifiera lite. Så, oj. Josig, ipig, deepig. Ja, det kommer en jävla skumkrona här. Tror jag. Nej, nu försvann den. Nu får vi se. Ja, det är juicy, opasturiserad, ofilterad naturligtvis. Hoppas att det är som den borde. Jag är skeptisk till jag kan inte prata heller. Stigbergets ibland när det blir för juicigt. Men det går ju inte att... När man har testat West Coast IPA, men bara den stora måsen där. Det är klart man ska prova den 3,6 också som har en måsunge på. Och så den här, den är ju kul. Jag hatar måsar. Men det är ju gulligt med Stigberget. Och eftersom det är målade måsar så utgör de inget hot. Så då kan man faktiskt tycka om dem. Ja, det är väldigt bubbligt på skumkronan. Lagom skumkrona. Bra där. Ja, ananas. Papaya. Torkad frukt kanske. Ja, jag vet inte. Jag kör. Ja, nästan på väg till spritsmak på grund av alkoholhalten. Men det går upp lite och så tonar den ner bara. Det är bra. Plus. Den är lite tung. Men det lättar liksom, som jag sa. Det uppskattar jag. Ja, men det är ju 8,5 så det är inte så konstigt. Men den har... Alltså, det är som att... Smakerna lägger sin grop och gropen är för djup och jag hittar inte smakerna, utan det blir som en salig blandning av någonting och sen så är det bara en klumpsumma av det. Klumpsumma summarum ungefär. Jag vet inte, jag får inte riktigt hum på den här. Jag tycker att den är okej. Okay. De har nog hanterat och balanserat upp precis som en spritsmak. Inte få gå iväg som det är. Ja, tycker jag. Och samtidigt har de ändå inte lyckats... Det här betyder smaker. Utan det är... Så. För det man kan konstatera när det gäller Stigbergets, det är kvalitet och professionalism. Så att jag tycker att de har gjort en bra balans på det här, fast det är svårt att sätta ord och få grepp om smakerna, tycker jag. Det är inget sådär som egentligen är dåligt, utan man får väl bara smuta på den som den är. Det är väl inget konstigt med det. Och juicig.
spritig, men ändå inte, och den är, ja, den är ju som den är. På havet vågade du och så vidare. Ja, nej, men jag är ganska nöjd. Hade lite förväntningar på den här. Men det är sånt där, det är ingen fara. Så betyg på den här. Ja. 3,7 av 5. Skål på gossar.